Ja, här ser vi alltså en känguru som står och käkar. En som kliar sig. Det är lite snåla alltså. Åh, vad söta de är. Ska jag se om den ena äter från den andras päls. Litet experiment. Och alltså en påse med föda. Han har helt fått spunk den där. Han är... Oh. Och den andra äter från den andras päls. Experimentet lyckades. Som Gary Busey snortar kokain från sin hund. Du och din lilla rackarunge. Jag ser om du har någon kapacitet att... Nej, inte du. Nej, men får inte så jävla... Ja, men, du har fått mat. Man behöver inte stressa. Stressa inte. Du var lite mer mogen. Nej, jag gillar kängurorna mer. Ja. Du måste visa vem som bestämmer. Ja. Det måste man. How are you doing? Good, I'm a bit dirty. Yeah.